Harald Hamrén, välkommen upp. Jag var sådär otroligt intresserad av Super 8, så jag köpte en sån här Super 8-kamera. Nu för tiden kan man ta upp sin iPhone och göra en film, men då var det lite mer komplicerat, och framförallt att ta ljudfilm och sånt där. Men jag började filma med den, och sen var det så att min syster sa att du gillar ju det här med en teatergrupp i skolan, ni har säkert haft det också och sånt där. Och då fick jag en roll i en långfilm som heter Han får kärlek 1973, och sen efter det så hade jag en roll, eller en eller två roller varje sommar hela mina tonår. Och då tjänade jag pengar, så då kunde jag göra egna Super 8-filmer för de här pengarna som kom in som skådespelare. Och jag fick också, jag var med i en av de tio Beck-filmerna faktiskt, av Bo Widerberg, som ni kanske kommer ihåg. Man är på taket, hade en liten roll i den. Och året efter så ringer han igen och frågar, vill du vara med i Victoria, som är Knut Hamsuns roman som han filmatiserade. Så visst, jag var liksom, hade gått ut först ring på gymnasiet och hakade på att vara skådespelare i ett par veckor. Vill man ha jobb så ge hjärnet och vara engagerad, så brukar det ge utdelning. För det slutade med att han sa, vill du stanna som chefstent när jag var klar med min roll och de slog upp i Norge. Och jag var 16 och gått första ring på gymnasiet. Det är klart att jag ville vara med. Jag kan inte tro det, vi har en humbolt. Ja, vi har inte pratat med mamma än, tänk på det. Om man ska jobba som regissör, jag vet inte, hur många här inne liksom har siktat på regi, hand upp? Ja, det är ganska många, men då talar jag till er. Hur många är foto, hand upp? Producent, hand upp? Ja, det är bra, det är en bra mix här. Men oavsett vad så är det bra att jobba i olika funktioner, vilket jag då hade förmånen och möjligheten att göra. Men då var det så här, man kommer till Stockholm, man går ut gymnasiet, börjar läsa filosofi i Stockholm, och så tänker man, hur ska jag få första jobbet? Hur ska jag komma åt de här miljonerna som ligger i valvet på Svenska Filminstitutet? Hur ska jag övertyga alla de här? Antingen så är man den som skapar eget, och det är alltid så här häftigt att skapa eget, skriva eget, göra eget, allting. Men det är inte allt förunnat att ha hela den kompetensen på det sättet, eller de möjligheterna. Det är också så att det tar kanske lång tid att utveckla en egen idé. Alla har en bra idé, nämligen sin egen livshistoria som man kan berätta. Men sen handlar det ändå om att hitta andra historier, mörka dem och få till dem och berätta. Så att man kommer ändå jobba på många olika projekt och kanske hoppar in i seriesammanhang och sånt. Så man måste lära sig de dramaturgiska grunderna såklart. Och jag har tittat tillbaka och jag har liksom två pärmar med refuseringsbrev från den här tiden. Man måste brinna för det, och eftersom ni har valt Stockholms filmskola så gör ni ju redan detta. Och jag tror också att man måste vara envis. Alla de här pärmarna med refusering, hade jag gett upp efter en pärm med refuseringsbrev så hade det inte blivit något heller. Så att någonstans så måste man ligga på, och det är upp till var och en hur man ska göra och hur man, ja. Som regissör, var tydlig med visionen i början. Samla alla och säg, så här har jag tänkt. Till och med så här, jag skrev papper om bara liksom färg och form och jobbat ut det, och låt alla ta del av det. För då jobbar alla åt samma håll, särskilt om det är en stor organisation. Det är så viktigt. Och för att då ta vara på folks kompetens, och att din vision går ut till alla. Så att inte alla jobbar åt olika håll. Men ju mer man gör och ju mer erfarenhet man får, ju mer börjar folk backa. Och man vill inte vara omgärdad av ja-sägare. Så det handlar om att lyfta alla de som man jobbar med, fotografer och kostym och mask och alla runt omkring, och få dem att leverera det bästa de har. För man, regissören måste man se som en dirigent. Han kan inte spela första fiolen allra bäst, eller basen. Men han vet hur det ska låta, han vet hur det ska låta i kombination med allt annat. Jag lägger tid på början, anslaget, där man lägger extra inspelningstid. Och så första vändpunkten, andra vändpunkten och slutet. Det här låter jättesimpelt, men grejen är så här, tro mig, man måste tänka så. Därför att det är ont om tid. Så de här mellanbitarna, de kan man hantera på ett annat sätt. Men nu menar jag inte att man ska slarva med dem. Men jag menar att man kan prioritera dem med flera inställningar och mer suggestion i berättandet. För där finns ofta de, vad ska man säga, emotionella vändpunkterna. De ska man ta vara på. Det är det jag menar med att prioritera. Inte att slarva med andra, men att ta vara på de emotionella vändpunkterna. För det är de som publiken kommer ihåg i slutändan. När man jobbar med skådespelarna så tror jag att man ska vara tydlig, men som jag sa tidigare, att det är också viktigt att ta in dem, för alla, för i början var jag så att när du kommer ner så kan du dricka vatten sen efter andra repliken, och så kan du använd deras tolk. Jag har ju min bild, när jag läser manus och ser som partitur, jag ser varje klipp, jag ser varje rörelse, som skådespelaren gör, pauseringarna. Men låt skådespelaren tolka det initialt. Jag är ju själv skådespelare. Det värsta som finns är att man känner en sorts press. Att man måste alltid, utan delaktighet gör att alla vill vara med och
ja, få ett självförtroende, vilket jag tror är jätteviktigt också. Tack. Ja, vi tack. Ska tacka Harald här med en applåd.